Okej. Okay. Hör du mig, mormor? Nej, jag kan ju inte säga mormor. Tar jag väl kontakt med alla tanter i himlen. Måste vara mer specifik. Jag skulle vilja ta kontakt med Ulla Markström. 43 01 10 83 00. Glasögon, rött läppstift när det var fest. Och så var hennes sillsallad godare än mammas. Hennes smaka trä. Okej. Hej mormor. Jag har så mycket kvar att berätta för dig mormor. Det känns som att vi skulle behöva en kväll till tillsammans. Och ikväll kanske är den kvällen.